Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Vad betyder ändringskvoten för en graf? Den där som vi skulle gå igenom. Om du vill hänga med så följ mig i sidan 93. Och den som vi ska gå igenom är ju egentligen sekanten. Vad är en sekant? Till exempel vi har den här grafen. Om jag tar den punkten och den punkten och jag gör en rak linje där. Då ser du att det finns en linje som motsvarar så här. Y är lika med kx addera med m, alltså linjär funktion. Och den här som vi kallas för sekanten. Okay? Vi kommer att prata om tangenten senare, men just nu vi ska prata att du har två punkter. I en graf så heter den sekanten. Och du vet att om du har två punkter, du kan leta efter förändring i y genom förändring i x. Okay? Det är den som vi ska gå igenom idag. Ska vi titta på den här? På ett glasbruk gäller att kostnaden K i kronor för att tillverka x glas av en viss sort kan beräknas med formeln. K är lika med 2000 plus 10x subtraherar med 0,03x upphöjt till 2. Beräkna och tolka förändring i K då man ökar tillverkningen från 100 till 150 glas. Okay? Så x är ju glas. Så vi vet redan att förändringen i x är 150, subtraherar med 100, 100, så är vi 50. Så om vi skulle titta på den här, så här är det där. Sen har vi någonstans där. Och sen ser du att det går ner igen. Alltså kostnaden går ner igen om man säger så. Så ska vi titta, om jag har K är 100, så har jag 200, det är 2000, därmed 10 multiplicerar med 100, så tar jag med 0,03 multiplicerar med 100 och upphöjt till 2. Vill du räkna den så får du 2700 kronor då. Men om du ska istället tillverka 150, så ni ser i grafen redan egentligen, men vi räknar ändå. Därmed 10 upphöjt till 150 upphöjt till 2, nej inte upphöjt till 2, 150 bara. Så tar vi 0,03 multiplicerar med 150, nu kommer det upphöjt till 2. Om du räknar den så har du 2825 kronor. Så om vi skulle räkna förändring i K så får vi 2825, så tar vi 2700. Så har vi 125. Så för att kunna räkna förändring i K med förändring i X så har vi 125 genom 50. Så har vi egentligen 12,5 genom 5. Så har vi 2, 5 kronor per glas, eller per styck. Så det betyder att om jag skulle räkna sekanten, heter den, så får jag en linje här egentligen. Som att om jag skulle ta förändringskvoten på den och jag skulle tolka den för att tillverka de här sista glasen då, från 100 till 150, då det kostar 2,5 kronor per glas. Okej? Okay. Vi tittar några, en till, så har vi här. Utgå från funktionen y är lika med 2x upphöjt till 2 minus 1. En sekant skär grafen i de punkterna x är lika med 2 och 5. Så ska vi titta på först vad det är y på den. Så när
Vi ska titta på a i av 2. Vi får 2 multiplicerar 2 upphöjt till 2, så drar vi med 1. Är lika med. Så har vi 8. Har vi 7. Och sen har vi i av 5. Så har vi 2 multiplicerar 5 upphöjt till 2, så drar vi med 1. 25, 50. Vi har 49. Så har vi i av 2. Och det är ganska långt. I av 5. Jag tog inte den. Det gick inte. Två av fem då. Två är ju sju. Någonstans där redan. Om vi skulle kunna. Jag gör här istället. Det var fel graf som jag fick här. Så har jag minus ett där. Så. Som jag har. 2. Det blir jättelångt där. Om den här är 2. Så har jag 2 där. Och här är 5. Här. Så. Den där punkten då. Om man ser så. Och vi ska titta på den linjen. Den där som de vill att vi ska titta. Så har vi i B. Vilken lutning har sekanten? Så ska vi titta på lutningen, så har vi, vi kallar den K igen då i det här bemärkelsen, därför vi har raklinjen då. Så har vi 49, så drar här med 7, genom 5, så drar här med 2. Så har vi 42, genom 3. Så har vi 1, 14. Och i B, vi måste leta efter k-värde, m-värde på den. Så om vi kan använda en av punkterna, vi kan använda den här punkten. Det är ju 2 och 7. Så har vi 7. Är lika med 14 multiplicerar med x är ju 2. Och där med m. Så har vi negativ 28 där. Negativ 28. Så har vi den här är 0. Så har vi m är negativ 21. Så har vi i är lika med 14x subtraherar med 21. Den där är sekanten. Som jag har sagt innan, sekanten är hela tiden i som linjär funktion. Se på det här. Det här avsnittet, du kommer att räkna om y är lika med kx plus m. Så om du går till 93 till 95 så gör du uppgifterna 2008 till 2015. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.